Här är en lite irriterande grej som kan hända i Canvas. Jag har gjort en tabell här, men den ska fyllas i senare så jag tänker att jag bara sparar sidan. Och whoops! När jag sparar en tabell där det finns tomma rader så fälls alla raderna ihop och blir pyttesmala. Och även om jag går in i redigera-läget igen så kommer det inte att gå att skriva i dem för de är alldeles för smala för att komma in i. Det finns två olika sätt att förebygga det här. Och de är bägge två ganska snabba och enkla, så jag tänker att jag ska visa dig bägge. Och det ena sättet är helt enkelt att se till så att ingen rad är tom. Jag vill ju ha 2-3 skribenter per arbete, men istället för att ha det här i rubriken så skulle jag kunna ha det som en förifylld text. Jag skriver det i första rutan och sen så kan jag kopiera och klistra in på övriga rader. Och där var jag klar med klistrandet och så klickar jag på spara. Och då ser det ut precis som jag hade tänkt mig. Det andra sättet att lösa det på kan tyckas vara lite mer tekniskt. Men när du väl kan det så går det betydligt snabbare än att sitta och fylla i alla rader. Och det är att du talar om för Canvas vad du vill ha för minimihöjd för varje ruta. Jag börjar med att markera alla tomma rutor. Och en ruta i en tabell heter cell. Så därför går jag in och väljer tabell, cell, cellegenskaper. Och här under höjd ska jag skriva in den önskade minimihöjden. Ett lagom värde här kan vara 20. Och sen klickar jag på spara. Och om jag nu sparar den här tabellen så får jag minimihöjden på alla mina tomma rader. Jag ska ta och säga en sista liten sak. Och det var ju det att det här är faktiskt en tabell som jag vill att studenterna ska få lov att fylla i. Och i så fall så måste jag också komma ihåg att ändra här. Att både lärare och studenter får lov att redigera sidan.